Ukraina är på desperat jakt efter soldater. När Ryssland startade sin fullskaliga invasion av Ukraina för 2 år sedan rusade ukrainska män till rekryteringscenter över hela landet för att ta värvning, redo att dö för sitt land. Idag är läget annorlunda. Ryssland kontrollerar ungefär en fjärdedel av Ukraina och viljan att ta värvning har avtagit. Många ukrainska män undviker rekryteringen genom att gömma sig hemma eller försöker sig muta sig ur striden, rapporterar nyhetsbyrån AP. Längs den kyliga och leriga frontlinjen säger befälhavarna att armén är för liten och består av för många utmattade och sårade soldater. Den mest brådskande och framförallt känsliga utmaningen som pressar Ukraina är om landet kan samla tillräckligt många soldater för att kunna fortsätta kriga mot Ryssland och framförallt för att kunna vinna kriget i längden, menar flera i Ukrainas försvarsledning. Som också vill ha mer västerländsk militär hjälp, men det är svårare att få tag på när kriget drar ut på tiden. Parlamentet överväger lagstiftning som skulle öka den potentiella armén av rekryter med cirka 400 000. Delvis genom att sänka mönstringsåldern från 27 till 25, men förslaget är inte populärt och frågan politikerna ställer sig nu är: kan de övertyga tillräckligt många medborgare att offra sina liv, och om inte, är de villiga att acceptera alternativet? Ukrainare sjunger i sin nationalsång: våra fiender kommer att förgås som dagg i solen. Men frågan är om det går att leva upp till det när kriget nu går in på sitt tredje år.